Hallå. Tjena. Hallå. Hur är det? Jo, det är bra. Nu är jag här. Vart kom du ifrån? Jag är från Göteborg. Du är från Göteborg? Men jag är smålänning. Ah, nice. Så ändå en bit. Mm-hmm. Okej. Okay. Vilken del av Göteborg bor du i nu? Kortedala. Okej. Okay. Mm. Nice. Och vad heter du? Johan. Och hur gammal är du? Jag är 25. 25. Vad tänkte du sjunga här idag? Nu ska ni få höra lite In Love With A Girl av Gavin DeGraw. Oj, oj, oj. Yes. Härligt. Nu ska ni få höra. Okej. Är ni med? Ja. Absolut. Då kör vi. Many people gonna say that they want you. Try get you thinking they really care. It's nothing like the warmth of the one who's put in the time, and you know it's gonna be there. Back your border when you know someone crossed it. Let nobody put you down who you with. Take that pain of protecting your name. From the crutch to the cane to the higher wire, I'm in love with a girl who knows me better. Fell for the woman just when I met her. Took my sweet time when I was bitter. Someone understands, and she knows how to treat a fella right. Gives me that feeling every night. Wants to make love when I wanna fight. Now someone understand me, 'cause I'm in love with a girl. I'm in love with a girl. I'm in love. I wanna tell you what you do to think you practice what you preach. Now I know there's nothing we can reach. What a heart can erase once it finds a place to be warm and welcome. To be here in shelter. Ha. 'Cause I'm in love with a girl who knows me better. Fell for the woman just when I met her. Took my sweet time when I was bitter. Someone understands, and she knows how to treat a fella right. Gives me that feeling every night. Wants to make love when I wanna fight. Now someone understand me. Yeah. Ja, nice. Ja. Jättebra. Härligt. Härligt. Tack. Du är ju en riktig sån här feel good sångare. Man känner ju verkligen att du njuter av att uppträda. Ja, men det är kul att vara här. Ja, vad bra. Ja. Mm. Nej, men det är kul att du är här, verkligen. Ja. Det är som att få en liten solskenstråle in i studion här. Mm. Tycker jag verkligen. Trots att du har väntat hela dagen så har du så här mycket energi. Men det var värt det. Precis. Ja, härligt, det är så det ska låta. Underbart. Ska vi göra så? Att du lägger din hand på min, och du lägger din hand, så kan vi ta och ge honom ett kort tillsammans? Ja, då lägger vi händerna på varandra. Nu lyssnar vi på Fredrik. Så. Hur ska du greppa den här? Jag gör det här så. Kom, här får du. Oh, yes! Åh, jag får krama er. Absolut. Alltså, det där var det konstigaste idén, Fredrik. Tack så jättemycket. Det kändes bättre när jag tänkte det när vi gjorde det. Grattis. Tack så jättemycket. Tack, man. Tack så jättemycket. Förlåt att jag luktar svett. Det är lugnt. Nej, ingen fara. Det gör vi också. Vi kan trade. Ja, vi ses i Stockholm. Får tacka för allting. Ni, vi ses igen. Ja, det är vi. Ha det gött. Tack själv. Hej, hej. SM.